Nu vill jag ge en varm applåd till Andris fågelviskare. En liten krödelutt också fick du där av vårat husband. Du Andris, du är naturguide. Ja. Och du är fågelviskare. Ja. Eller hur? Vad är fågelviskare? Kadiato här visste inte exakt vad det var. Ja, det är en person som snackar med fåglar. Ja. Eller folk kallar mig det för att jag låter. Ja, precis. Och du har ju en magisk teknik för att säga. Du kan illustrera ljudligt över 100 fågelarter. Jo. Eller hur? Absolut. Du, jag har lite grejer jag skulle vilja testa med dig här nu. Vi har ju träffats några gånger innan. Och det är alltid så imponerande. Jag tänker så här, fågelholkar runt om i landet nu. Små torp, röda stugor med vita knutar. Och så är det fåglar. Ofta så hittar man svartvita... vad är det man hittar? Svartvita flugsnappare kanske? Flugsnappare, ja, precis. Hur låter en sådan? Vi får ta en liten skvätt vatten bara. När man härmar vissa fåglar så är det väldigt viktigt med fukten i munnen. Ja. Den har en väldigt fin liten ramsa. Alltså det är nästan... när man blundar så blir det så här att då är man i det där torpet. Mm. Du, sen tycker jag att det skulle vara roligt att få höra, om du tänker dig, vi ser ju också den här svartvita flugsnapparen i bild, men om vi tänker oss att en blåmes för en konversation med en rödhake, vad säger blåmesen då? På vilket sätt? I normala fall konverserar de inte så mycket. Nej. Om det inte är varningsläten om att om man sparvar höken eller grannens katt där till exempel. Ah. Men om de nu skulle konversera med sin sång så skulle det låta något i stil med... För blåmesens del. Ja. Och rödhaken skulle det kanske svara då med... Det är häftigt. Vad sa de där? Undrar man ju nu. Ja, blåmesen sa, det här är mitt revir. Ja. Rödhaken sa, det här är mitt revir. Så det blev liksom men det är ingen fight där, eftersom de är olika arter. Nej, de behöver inte hävda revir mot varandra. Nej, precis. Du har ju sagt en gång också att fågelhannar kan ibland bli lite irriterade på dig. Ja. Trots att du liksom är så fin mot skogen och liksom, så tycker de ändå att du är lite i vägen ibland. Ja, men det är ju för att jag stör. Jag hijackar ju dem genom att... låtsas vara en blåmes eller en rödhake eller en spillkråka eller vad som helst. Vilken fågel är det som har mest revirtänkande mot dig? Jag vet inte om jag skulle säga mest revirtänkande, men den som är väldigt duktig på att svara, det är väl ringduvan. Okej. Jag har faktiskt tänkt så här att för en gångs skull så skulle jag vilja liksom också kunna intervjua dig på ditt sätt. Mm. Så jag har lärt mig en fågel här nu. Okay. Det ska bli spännande att se om du sätter vilken fågel det här är. Nu blir jag nyfiken. Ja, och ibland behöver man ju då naturligtvis. Ja. Okej. Jag blir förvirrad av det där. Om jag säger jag kan ha helt fel. Om jag säger nötvecka. Men det var den första jag tänkte på. Var det? Men den går mer. Ah. Men nära nog. Det var det. Det var den som poppade upp i huvudet. Det var det. Det var det.